Välkommen, dagens video handlar om julafton. Häng med! Här, kolla, tomten har kommit. Här är vi samlade och väntar på vad ska tomten ge. Ja. Gör det flera gånger också. Det här kommer jag ihåg. Snälla tomten, jag önskar mig en docka. God jul från Molly. Nu kommer det roligaste. Riktig färg och roligt. Väldigt busig. Han den där knacken. Det är mycket roligare på engelska. Ska jag hjälpa till? Måste lyfta upp den andra lite. Lyfta upp den här. Det är knacket. Jag ska ta den. Mamma! Om du ska ge dig ett tips, eller? Så. Nej. Nej, precis. Nu kommer det där roliga. Jag bara... Nej, den här... Han... Nej, det är en luft. Nej, det är en luft. De äter spaghetti. De äter spaghetti. Ja. Genast då kommer den roliga.
allt som givit er. Men den här kunden är ju inte kom igen nu. Ja, och sen hörde ni filmen. Hur var det med den här? Den var... Nu kommer den här bus. Färdina, vad bra. Precis nu, jättebra. Korkeken. Här tänder vi tomtebloss för Karin. Dagens video är över. Glöm inte prenumerera, likea, kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!